Ja, Charlie och gänget har varit och hejat på Niklas Kraft som har spelat Ystads IF som har dragit ner brallorna på Malmö ordentligt. Vad blev det? 15 bollar till slut. Och så 20 mot Hallby häromdagen. Vad är det för form ni har hamnat i? Det är en bra fråga. Nej, men vi har haft två jättebra matcher nu på slutet, vilket är roligt såklart. Vi har haft en lite tuffare inledning på säsongen och har väl inte riktigt hittat det där genomslaget som vi hoppats på. Men nu har vi fått två bra matcher, ska hålla i det också. Vi har ju märkt också att det krävs av oss att vi är på topp liksom, på en hög nivå och att intensiteten är hög för att vi ska kunna spela de här matcherna. Skiljer det egentligen så mycket på hur ni spelar nu jämfört med i början på säsongen även om det blev 3-4 torskar där? Det bevisar väl kanske hur små marginaler det kan vara ibland på att få resultat och inte. Absolut, och det är ju toppstriderna bland annat som har varit lite sura mot Sävehof, Skövde och Kristianstad. Där hade vi gärna haft med oss någon match i alla fall, men vi trummar på. Förhoppningsvis kan detta leda till lite självförtroende och i kommande match också. Är man svenska mästare och får den här starten på säsongen så finns det väl ändå ett lugn. Jag tycker man ändå ser att det finns en trygghet i den här truppen trots allt. Trots att resultatet inte kommer in, att det inte blir stressade sådär. Det ger ju en viss tillit till att vi har potential och att vi har en väldigt hög högsta nivå. Och det vet vi om att när vi spelar bra och när vi kommer till de lägena vi vill ha och alla är med på banan så är det är svårt att stoppa oss. Men vi måste ta oss dit också, det är kanske det som är utmaningen. Visst var ni bra i fjol, men den här säsongen till exempel du framförde Stenmalm och Månsson som är ännu mer samspelt, märks det? Ja, alltså jag tycker vi har börjat jättebra defensivt. Vi har haft några matcher där vi har haft lite problem också, framförallt med kanske de lagen med lite mindre, snabbare spel, skickliga typerna. Som Sävehof, som Hammarby och company. Det har vi lite att jobba på kanske, men annars defensivt tycker jag vi har fått ihop det väldigt bra. Hur ser du framöver på det här året då? Ni har ju Europacupen där ni har fått ett par örfilar nu. Hur viktigt är det att prestera där, eller ser du det mest som att det är ett komplement på säsongen? Nej, men någonstans representerar vi ju Sverige och de svenska lagen, så vi har väl man kan inte säga ansvar, men en viss liksom stolthet. Ja, men precis, som vi ska bringa hem. Och sen så är det ju såklart, det är ju jätteroligt att spela i Europacupen. Det ger väldigt mycket erfarenhet och det är ett annat spel liksom, som man inte är van vid kanske, som man tar med sig väldigt mycket därifrån, tycker jag. Sen har vi har med ett bra lag, men jag tycker att vi har möjlighet att knipa några poäng där, definitivt. Lycka till framöver. Tack så jättemycket.